Hej på er och hjärtligt välkomna till Kläppen idag. Fortfarande kallsnö i alla våra nedfarter. Snö på träna som ni ser, vilket gör att hela Kläppen känns som ett fantastiskt vykort. Och som ni ser så är det den här kalla härliga snön fortfarande. Det är inte en känsla av tö, eller vad säger du, Rickard? Nej, det är hur fint som helst. Den här historien tänkte jag säga, den här säsongen kommer ju verkligen gå till historien som den bästa och snörikaste vintern. Vad jag har varit med om i alla fall på de här senaste 30 åren. Den här veckan började ju helt fantastiskt och igår när jag var ute och åkte skidor så, ja, bilderna talar verkligen för sig själv. Nu de här dagarna när det har varit ganska kallt så kan det vara ganska skönt att värma sig framför en härlig brasa. Vi har Masta på plats under alla sportlovsveckor. Där kan man få en varm kopp choklad och kanske en kaffe om man skulle vilja det. Ni som ännu inte har hunnit besöka Kläppen den här säsongen eller kanske sugna på en sväng till. Ni hittar sista minuten med uppdaterad logi på Kläppen.se. Och är det så att ni gillar det här, dela det här med alla era vänner och bekanta. Jag hoppas verkligen vi ses på berget.